avsluta med en fråga till dig. Om befolkningsökningen fortsätter i samma takt som nu, hur många människor bor det då på jorden om, säg, 1000 år? Ja, om vi bara räknar de senaste 100 åren, då har vi ungefär blivit nästan 4 gånger så många. Och fortsätter vi att räkna med en sån förökning per sekel, då är vi ungefär, ja, om vi säger 14 människor per kvadratmeter om 1000 år. Och om 3000 år, då väger människorna mer än vad hela jorden väger.